God morgon, kära kollegor. Det händer en hel del på Googles Google Drive här nu. Det kommer en del nya tillägg. En av de saker som har kommit i dagarna, som jag märkte idag, är ett enkelt bildredigeringsverktyg som finns i Google-presentation, vilket gör att du inte behöver använda något annat bildredigering om du ska göra enkla saker. Jag ska visa hur det går till. Det lättaste sättet att söka bilder är att gå på verktyg i presentationen. Går vi här då och jag vill ha en bild. Det ändrar jag ju där. Det är bilder. Det är allt. Bilder vill jag ha. Jag vill ha här. Den är inställd på A-filtrerat licens, vilket gör att alla bilder, alla Google-sök, men det innebär att man inte får använda det kommersiellt. Så vill man vara på den säkra sidan så ändrar man där. Då tar man får användas och delas. Och vi ska ha en bild på kungen. Där är ju säkert med det här. Då tar jag bara tag i den bilden. Och så släpper jag den där. Jag ändrar storleken lite på den. Jag vill ha den lite större. Sådär. Sen, det som har dykt upp är detta här. Beskär bild. Bilden är nu markerad, vilket gör att jag kan beskära den här bilden. Och om jag klickar på beskär bild så får jag upp en ny ram här. Och sen rättar jag bara den ramen efter vad jag vill ha med. Jag vill givetvis bara med kungen. Och så trycker jag return och då får jag bara kungen. Där ser jag att jag har mitten på bilden. Där så när jag hade mitten. Här är också en rullgardin här och här kan man göra lite olika saker med kungen. Man kan göra honom i olika former. Jag vill ha honom som en smile. Jag vill ha honom som sån ska jag. Och så vidare. Det finns till och med, man kan göra honom som en ekvation. Ett plustecken. Ja, det var fel. Så. Nu har vi ändrat den här bilden lite grann. Och det finns som sagt en del saker man kan göra med. Man slipper gå via Paint i alla fall. Tack för det.